när man hamnar i drev så är det som en metaforen drev är ganska bra, för det är ju som ett djur som är med jägare som jagar dig. De håller på och jagar dig tills du blir skjuten, tills du är död. Och det är ingen idé att försöka försvara sig, utan du kan möjligen ligga ner och spela död. Det är det enda du kan göra. Men att tro att man ska kunna försvara sig eller liksom stoppa när det är ett allmänt drev, det är helt omöjligt. Och den känslan är ju, jag förstår ju människor som har begått självmord när det har varit sådana här saker, för vad den gör så tolkas det negativt, och det är en jakt och du ska dö. Jag heter Joakim Berner, jag är 56 år. Jag har en ganska lång bakgrund av media. Jag var chef för tre tidningar. Två gånger gick det jättebra, en gång gick det åt helvete. Det är sånt man får leva med. Jag var väldigt ung. Jag var knappt 30 när jag blev redaktionschef för en ganska stor tidning. Åldern är klart att det är något som går, alltså en bristande erfarenhet som man har när man är ung. Den går över med tiden, kan man ju konstatera. Men jag skulle vara ett mycket bättre utgivare av en tidning idag än vad jag var då när jag var i det. För jag skulle våga stå emot mobb och allmänna uppfattningar. Så det är klart att det är en väldigt jobbig process. Samtidigt vet jag det eftersom jag också har varit utgivare för tidningar som har gjort stora drev och har utsatt människor för det. Så jag kan den här dramaturgin, så jag insåg det. Snabbt efter 10-11 månader slutade jag på Expressen, och det var ett stort misslyckande för mig. Under den här perioden när jag var på Expressen så var det också en löpsedel som publicerades med att Gudrun Schyman skulle vara med i en erotisk film. Och man skulle bli kåt av den filmen. Och det var en löpsedel som jag sedermera också blev fälld för i Högsta domstolen, så det var ganska dramatiskt. Och sen blev jag också anklagad av att ha varit flörtig mot en tjej på Expressen, som sen växte till att jag hade varit sextrakasserat någon, vilket inte stämmer, men det blev väldigt liksom cirkus runt omkring mig. Så att det slutade med ett ganska rejält magplask. När man hamnar i det här drevet så blir man ju till sist folkskygg, och efter att jag varit inne, jag blev också bli utsatt som vd för Sveriges Radio, som jag hade fick lov att tillträda, och då hamnade jag i en situation där jag var väldigt utsatt. Men jag fattade beslut då, och det var att inte flytta ifrån Sverige. Det är många som gör det. Och jag menar inte att jag hade gjort något större fel, och det var så att jag ville liksom inte fly och ge mina kritiker rätt. Och det var en period som var ett par års tid där jag fortsatte gå gata upp och gata ner, men för att ta bort en del av alla glåpord och omdömen av mig, så gick jag runt i keps och lät skägget växa och var för att kunna röra mig ute. I början var det ju helt hopplöst. Var jag gick så var det ju folk som hade kommentarer och synpunkter på mig. Så då var jag ju en väldigt publik person. Om jag hamnat i en drevsituation idag så hade jag varit liksom tuffare med en gång. När jag hamnade i detta då, som är 16-17 år sedan, så fick jag rådet att vara tyst, vilket kanske var rätt. Men det blev ju också sanningar, det skapade sanningar som inte var sanningar. Jag har nog varit mer offensiv precis i början, men sen när det väl drevet liksom går igång så kan man inte göra så mycket annat. Kriser tar sin tid. Du kan liksom inte tro att efter 2 veckor så är det över, utan det tar, vi pratar om år. Och den insikten tror jag jag skulle haft glädje av idag. Man kan säga så här, de flesta dreven så är det liksom en undersökande journalistik som i nästan alla fall har någonting som är rätt. Och vi ska vara glada i en demokrati att det finns den typen av journalistik som hittar brister i ett samhälle, som hittar korruption eller vad det nu är för någonting. Så att jag är liksom en grund, även om jag har varit utsatt för det väldigt hårt några gånger, så försvarar jag liksom en fri media. Det är en viktig förutsättning i en demokrati. Sen kan jag känna en empati med människor som hamnar i det, absolut. Och jag tar ofta också människor som jag känner som hamnar i det, så jag är ju mån om att vara, ta kontakt och träffa och prata med dem. Liksom, för att man är ju väldigt, väldigt ensam när man befinner sig där. Mm. När det gäller MeToo så i grunden tycker jag att det är väldigt bra. Sen har det ju skett ganska flagranta övertramp. Men i sak så har ju hela MeToo-rörelsen varit positivt för kvinnor. Liksom, det har getts
tror jag, många kvinnor ett mod att våga liksom berätta vad de har varit utsatta för. Jag tror att också MeToo påverkar relationen i samhället över tid. Även om, som sagt, det har skett ganska grava övertramp, publicistiska sådana. Under de här perioderna det var så värst för mig så bröt jag i kontakt med alla. Jag gjorde det för jag blev också liksom förrådd av människor som jag trodde var nära mig. Bland annat så var det en person som var nära mig som tog kontakt och ville hjälpa mig. Och vi hade ett långt samtal och sen läste jag hela vårt samtal nästa dag i tidningen. Det var inte så kul. Så att jag blev ju, litade inte på någon och tappade tilltro till vänner. Och då tappade jag också tilltro till vänner som verkligen var mina vänner. Vilket var ett misstag, så det tog ju ett tag att reparera och återupprätta de relationerna. Nej, men jag utgångspunkten är att man får lita på människor. Och sen, jag gör det, försöker göra det. Och även om man blir lurad så får man väl bli det. Men det är klart, människor som upprepade gånger har svikit en, det kanske inte de man ägnar mest energi åt. Jag har två stycken barn och de är nu myndiga båda två. Och när det hände så var de väldigt små. Men under årens lopp så har jag, beroende på hur deras ålder, har jag berättat om de här episoderna ganska ingående. Men då på ett sätt som jag hoppas att de i sin relativa ålder skulle kunna förstå. Som 5-åringar, som 10-åringar, som 15-åringar, vad det må det vara. Kan ju alla googla och alla deras kompisar kan googla mig och det kommer upp massa saker på nätet. Och en anledning till att jag har skrivit en bok, det är också för att jag vill ge dem liksom berättelsen. Jag har en dotter som är 20 och hon är feminist, väldigt politisk, eller det är båda mina barn. Så det är klart att en del av att jag har skrivit en bok är att ge dem också en slags förklaring till vad det är som har hänt. Så att inte de ska behöva skämmas över sin pappa lika mycket som annars skulle behöva att göra. Nej, men jag tror att man när man hamnar i en krissituation, oavsett om det är genererat av ett drev eller om det är av personliga skäl, så måste man nog acceptera att det tar tid. Att man inte, går man snabbt ur ett misslyckande så upprepar det sig. Att liksom våga vila i sitt misslyckande, och det är jobbigt. Samtidigt så måste man ju förstå att ingenting varar för evigt. En vacker höstdag så skiner solen och man tittar på de gula löven och så ser man att livet ändå har en tjusning och vackerhet även om man är deprimerad eller man är i en kris. För att det måste få läka ut. Saker man känner skam för, att man har gjort någonting som man tycker är skamligt, så är det väldigt bra att ge det offentlighet. Att våga berätta om det och prata om det. Allt ifrån om man har missbruksproblem eller om man har misslyckande eller om man, det är någonting att man är missnöjd. Skammen vittrar liksom sönder när den uttalas. Även du och även du tittare har saker som man skäms över. Jag tror att det är viktigt att våga artikulera dem. Tack. Till sist, finns det någonting du skulle vilja säga till människor som kollar, om du skulle vilja sätta något i hjärtat eller bara säga någonting som du känner har på hjärtat? Jag tror att om man är liksom i offentligheten så här, så kan ju egot spela en stort spratt, att man blir för upptagen av sig själv, och det har jag också väldigt många gånger varit, att man försöker att släppa sitt ego och kanske inte vara så enormt upptagen av vad andra tänker och tycker. Det är ju ganska, i syvende och sist, fåfängan är ju jävligt självupptagen. Att man kanske borde försöka minimera uppfattningar om mig själv. Det kommer inte bara gott ut ur det, utan att bara förstå och acceptera att det där kanske inte handlar så väldigt mycket om mig, utan det handlar mer om andra människors uppfattningar och så. Det är väl någonting jag skulle vilja skicka med. Och att ingenting vara för evigt, vare sig uppgång eller fall. Och det är många som tror det, att vara nära någon som är framgång, så tror de att framgången smittar. Och att man bara får vara med någon som är framgångsrik, så blir man själv framgångsrik. Det stämmer inte. Och likväl så finns det de som tror att motgång smittar. Och man vill inte vara nära någon som har hamnat i ett misslyckande. Och det är inte så heller, det smittar inte heller. Och jag har ju sett mycket i mitt liv av båda sorter. Dels att när det är framgång så kommer det fram människor som inte alls fanns där när man är i motgång. Och jag kan också se människor som liksom har dragits undan om man själv har varit i motgång eller problem. Och det tycker jag är ganska ynkryggigt. Så jag försöker själv att
inte vara rädd för att närma mig människor som har jobbet eller har hamnat i misslyckande och sånt.